du ser lite för glad ut för att du åkte ut. Nej, men alltså jag är jätteglad att ha kommit så här långt med Thomas. Och om man kollar på standarden som är kvar nu så är de ju väldigt duktiga. Så jag tänkte på det när vi stod där uppe, att skulle vi gått vidare nu, då skulle jag typ så här känna mig taskig mot dem som skulle ha åkt hem. Men det är klart att jag är ledsen att jag inte får ses imorgon klockan 9 och liksom koreografera en ny koreografi klockan 7. Det är jag ledsen över. Men det har varit fantastiskt. Alltså, han är ju verkligen underbar att ha att göra med. Och det är klart det är tråkigt, men resan är inte slut bara för det. Nej. Vi pratar precis om hur allt känns. Hur det känns? Ja, jag är jättenöjd och belåten. Och, alltså, jag menar, jag kan inte mer än så här. Och det är så rättvist också, för att de som gick vidare är de som är bäst. Och inom idrottsvärlden är det ju så att jag kanske spelar i division 2 och de spelar i Champions League istället. Så att jag har hållit mig kvar tack för alla som har röstat på mig. Tack så fantastiskt mycket. Och tack vare att jag är världens bästa danscoach, Jasmin. Tack. Vi har kämpat. Ja, vi har... Det var inte lätt, måste jag ju säga. Det var det inte. Inte för dig? Nej, det var en stor utmaning. Men jag gillar utmaningar. För det, man tänker så här, hur kan man göra någon som absolut inte kan till att se ändå ganska bra ut? Ja. Tycker jag ändå att jag lyckades bra med. Så. Och du gjorde ett väldigt jag bra jobb. Jag försökte jobba och lyssna och vara idog. Och jobba som en liten präriehund. Ja, man konstigt uttryck. Men det sa jag. Förstår vi alla vad du menar. Nej, men, okay, och första lediga dagen, vad hittar ni på då? Imorgon åker jag hem till Göteborg och då ska mitt liv starta igen. Det har ju varit lite på hold. Jag kanske ska ta hand om trädgården, jag ska ta hand om min familj. Jag ska spela golf och tennis. Jag kanske ska börja jobba lite normalt igen. Med mina föreläsningar och mitt klädmärke. Du har ett klädmärke? Ja! Är det sant? Det har man inte sett de här veckorna. Jo då, det har du gjort där. Överallt. Ja. Så att det blir arbete istället. Men jag kommer att sakna framförallt Jasmin här. Som har varit världens snällaste människa mot mig. Och hela gänget och produktionen. Så att det kommer nog vara en känsla av tomhet ett tag, tror jag. Och du säger att du ska hem och ta hand lite om familjen. Familjen måste tycka att det är lite skönt att du också kan komma hem och klippa gräs och grejer. Ja, gräset har inte börjat växa i Mölnlycken. Ogräs. Ja, det är det. Nej, men framförallt att komma in i normala... den här mala gängerna som man har i vanliga fall. Men det har varit en otroligt trevlig resa. Tack så mycket. Tack själv. Kära coach. Tack själv. Du har varit fantastisk.